Hej på er kära vänner, Joel här. Ja, som ni ser bakom mig här så har vi en luna konstruktion. Och nu håller de på och monterar på banan uppe på berget här, som ni ser här. Mm. Så den kommer ha premiär den 22 april om 101 dagar. Då är det premiär för Luna på Liseberg. Ja, och i år så fyller Liseberg 100 år. Mm. Bara så att ni vet. Thank you.